Jag har kommit till Göteborg och ska på hi-fi-mässa här. Ett verkligen vackert och fint sommarväder, brittsommar. Här har vi nya gamla Ullevi, eller om det var gamla nya Ullevi. Det är vi osäkra på, eller hur? Här är Heden. Det spelas fotboll. Här har vi Götaplatsen. Poseidon. Amen.
Göteborgs konstmuseum. Alltså Götaplatsen. Kungsportsavenyn med... Vad är det längst bort till horisonten där? En kyrka? Ja, det är två kyrkor. Ja, det är det. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är den tyska kyrkan. Pickupen, vad är det då? En Lyra Kleos. Jaha. Själva armen är så himla smart. För att de har gjort en Unipivot, men de har lagt motvikten både bakom och framför lagerpunkten. Så att det liksom är mycket stadigare att ha att göra med än en vanlig Unipivot som har hela vikten bakom punkten. Jaha. Det är lite hemma hos reportage här. Här har vi då Stig. Så har vi Lindgrejerna här. Och whisky är inte minst. Ja, vi koncentrerar oss på Lindhögtalarna här, ljudet. Suveränt. I need to come over. Det är så här man smyger omkring. Går vi in så här, det är kul. Jag tänder ljuset där. Now it's worrying me. Det går bra. Hey, it's worrying me. Se vad tjusigt det blir. Det är bara att njuta nu. Nu tar du whisken här då. Skål, Stig. Bra ljud.